Bort. Ett. Två. Kör. Två Academy Award har tagit hand om ledningen. Utvändigt tre Cogburn, sedan nummer fyra My First Lady. Galopp för fem Jack Link. In i den första kurvan så har nummer tre Cogburn tagit hand om ledningen. Tre Cogburn före nummer två Academy Award, sedan fyra My First Lady. Längre ner som första häst i andra spår 12 Max Spirit har invändigt sex Ibiza Garbo. Sedan sju Mr. Fantastic, 10 ihop Your Dance med nio Stella Spiletsa i rygg. Längre ner 8 Victoria och 11 Today's Pell. Sedan är det 13 Spring Legend och 14 Queen of Gunners. Vi har haft galopp för nummer 9 Stella Spiletsa. 500 meter, 1.20,0. Leder det gör nummer 3 Cogburn. Följs närmast av 2 Academy Award. Första häst i andra spår nummer 12 Max Spirit. Sedan är det 4 My First Lady och 10 I Hope You Dance. Invändigt sedan 6 Ibiza Garbo. Längre ner i andra stad Victoria, invändigt 7 Mr. Fantastic. Sedan är det nummer 13 Spring Legend, 11 Today's Pell och 14 Queen of Gunners. Samtidigt som 3 Cogburn når 1000 meter efter 1.18,1. Vi börjar strax sista varvet. Leder ju 3 Cogburn. Första häst i andra spår nummer 12 Max Spirit. Ryggledaren 2 Academy Award. Det har varit galopp för nummer 10 I Hope You Dance. Knappt 900 meter kvar. Det är 3 Cogburn längden före 2 Academy Award 12 Max Spirit. Sedan 7 Mr. Fantastic 4 My First Lady. Rygg där 6 Ibiza Garbo. Längd ner i andra spår finns 8 Victoria med 14 Queen of Gunners invändigt. Sedan är det 9 Stella Spiletsa och nummer 13 Spring Legend. 600 meter återstår. Nummer 3 Cogburn leder. 12 Max Spirit finns som första häst i andra spår. Rygg på ledan. 2 Academy Award som fjärde häst nummer 4 My First Lady. Då kommer angrepp ifrån nummer 6 Ibiza Garbo. Men 3 Cogburn drar undan där framme. Har fått någon längd men snabbt fram då. Nummer 6 Ibiza Garbo. På väg in på upploppet då, nummer 3 Cogburn och nummer 6 Ibiza Garbo. Tredje häst är 2 Academy Award. Invändigt 3 Cogburn, utvändigt 6 Ibiza Garbo som kopplar greppet. Nummer 6 Ibiza Garbo med grepp på nummer 3 Cogburn, så kommer också 7 Mr. Fantastic sista biten. 6 Ibiza Garbo före nummer 7 Mr. Fantastic och invändigt 3 Cogburn. Nummer 6 Ibiza Garbo.